krediten idag? Den är god för tre. Hur många drucker då? Två. Två. Här har jag en kvar då. Min herre, den är så gott som serverad. Det var som Håken. Här står i tidningen att idag är 50 år sedan Hitler sköt sig själv. Se där, en anledning att fira. Ja. Kan man få bjuda på något? Ja, det skulle vara ett glas port till då, tack. Storfrämmande, mitt på blanka förmiddagen. Nå, hur går affärerna? De har aldrig gått bättre. Jag har äntligen förstått vad ordet marknad innebär. Ja, ska man vara löneslav är det fan lika bra att sälja röven på riktigt. Annars tjänar man inga pengar. Och kunder saknas inte? Skojar du? Bankvärlden är inte vad folk tror. Och så länge den domineras av män är framtidsutsikterna lysande. Ja, värre är det för en kompis till mig. Han är transvestit. Transvestit? Vad är det för problem med det? Nej, han är lesbisk. Han får väl göra som ni. Sälja sig till män fastän han inte gillar det. Nej, men det är där vi skiljer oss. Jag gör det för pengarna. Han är idealist. Jag förstår. Huset bjuder. Jaså, något särskilt eller? Idag är det 50 år sedan Hitler tog livet av sig. Åh fan, jag är nog också idealist. Hitler hade aldrig sålt röven till. Ni säljer den till bank. Direktörer. Ja, alla har vi en liten hycklare inom oss. Ja, skål då, mina herrar. Skål! Sigge kan man lita på. Ja. Kära bröder och systrar, vänner och ja, systrar. Där sitter han, alla gråtande grodars gröda. Och här, alla törstande torskas tröstare. Och där, alla torrfittos tröstfulla fuktare. Speedy Nils. Tjena. Häcken full. Sysslar du med nu för tiden? Bankaffärer. Jaha, ut- och insättningar då. Arne, visste du att det idag är 50 år sedan Hitler tog livet av sig i sin bunker i Berlin? Åh fan. Ty, äntligen ett självmord man kan skåla för. Skål för Hitler! Andra världskriget. Och sista gången man stred för några ädla mål. Va? Ja, sen dess har vi haft Koreakrig, Vietnamkrig, inbördeskrig, ja, Bosnien. Ja, visst, ja, det och när? När stred man för några ideal? Andra världskriget. Man slogs mot sinnes... Nu är det 15 spänn. Hej då. Man slogs mot sinnessjukdom. Man slogs för frihet. Man slogs för samma propagandalögner då som nu som alltid. Man slogs för det man blir itutad att tro på. Tror du det tyskarna trodde vi de slogs för? Så du menar det hade varit skitsamma om Hitler eller de allierade hade vunnit? Skillnaden mellan Hitlers tyranni och andras var den att Hitler var sjuk i huvudet. Mellan länder som England och Frankrike, du. Mycket systematiskt. Låg under sig försvarslösa länder i Afrika och Asien. Hitler, han ledde hembegär. Gossar på så idiotiskt som anfallar stormakter i Europa. Arne, det där är bara retorik. Att slå sig friheten, det är retorik.
Segraren är den som skriver historien, du, och den som definierar friheten. Ja, vi vann. Alltså slogs vi för friheten. Men nazismen då? Det var nazismen man slogs mot. Det var ju Hitler. Ja. Nazismen klarar sig utan Hitler. Han gav alla puckon ett existensberättigande. Nej, jag kan ingenting, jag vet ingenting, jag vill ingenting. Men den ras jag till är den bästa i världen. Ja, men vad fan är det vi snackar om alldeles? Ja, men vi pratar om krig här. I största allmänhet och dess ursäkter. Ja, vadå för ursäkter? Länder! Vad är länder? Länder! Definitionen på länder är en lögn. Vad är den rätta definitionen på ett land? Jo, administrativ yta. Röda rosor, 15 spänn. Hej då. Länder är nämligen administrativa ytor. Kulturerna då? Språken? Pratar vi inte finska i Finland, svenska i Sverige? Ja, men självklart. Men vad är det för finska och svenska vi pratar? För 100 år sedan, du, kunde en skåning och norrlänning inte förstå varandra. Om jag hör folk från de djupa skogarna i Värmland, fattar jag inte en smack. Fattar du lapska? Va? Nej, du ser. Länder är administrativa ytor, inte kulturella. Det är som att flera kulturer ryms inom ett och samma land. Så du menar, jag kan inte säga att jag... Jag är svensk, utan representant för en administrativ yta. Ja, säger jag. En grundlurad representant, ja, säger jag. Och varför grundlurad, säger du? Därför att Sverige i logiken inte existerar. Du tror att du är svensk för att du fått en svensk fana att vifta med. För att du måste göra svensk militärtjänstgöring. För att du måste betala svenska skatter. I teorin kunde man fan lika gärna betala azerbajdzjanska skatter. Ta lapparna till exempel. Ja visst, lapparna. De betalade ingen skatt. Ända tills en glasögonpryd portföljbärare kom och sa till dem att de härmed kunde betrakta sig själva som svenskar. Tyst! Sen sa samma man, tyst! Att deras så fria vidder, tyst! Inte längre kunde betraktas som de här fria vidder, tyst! Det här med betraktas som länder som Norge och Sverige. Arne. Och Finland och Ryssland. Arne. Och Norge. Arne. Och Sverige. Förklara det för en skinhead. Jo, men du kan inte... Ja, just det. Alltså grejen... Nej, det är en grej. Det går... Ja, men du. Fan, vill du patrioter istället? Det är ju mycket enklare. Skål för patriotism! Yes, nej, nu är det man fan dags för dagens första piss. Att du bara orkar, Arne. Vad orkar, vadå? Rädda världen. Du, jag vill inte rädda världen, jag vill rädda mig själv. Jag säger som sicilianarna. När det brinner i din grannes hus, skaffa vatten till ditt eget. Nej, jag skiter i vad folk tycker. Ja, så där brukar det låta. Och än har jag aldrig träffat en enda människa som skiter i vad folk tycker. Nej, seken, nu är det fan dags att gå och diskutera de aktiva räntorna. Fan, Arne. På det här stället måste man ha pissat ut en hel pensionsförsäkring. Vad ska man en pensionsförsäkring till om man super som vi? Ja, Picasso söp som vi. Han blir 93. Du. Han var så rik, han var så berömd, han behövde knappast någon pensionsförsäkring. Ja, men här tror du att du kommer vara så rik och berömd när du blir så gammal så du behöver en pensionsförsäkring som han? Va? Som Picasso. Vem? Du! Vad fan snackar vi om? Pensionsförsäkring! Ja, men varför då? När man blir gammal. Jag ska inte bli gammal. Ja, han blir. Vem? Picasso. Ska vi skåla för Hitler? Skål för Hitler! Då
sista juden, der verdammte juden. Sie sind am allen schuld. Scheißes Donnerswetter, der judenpack, der verdammte juden.